miljoner kronor. Och stor favorit är nummer 8, Bullfinch, och Torben Jansson som står i 1,40. Har ju ett besvärligt åttonde spår. Vi ska se vad Torben kan hitta på för att lösa den här positionen. Distansen 2140 meter, det är samtliga finaler. Ja, galopp tappade den 3-4 längder. Får se om han sköter sig bättre nu då. Det här är ett svårt läge och hästarna blir lite oroliga då när det har varit omstart. Där kommer vi iväg. Torbjörn Jansson tog det medvetet lugnt med favoriten. Det är nummer 3 Ramboy till ledningen, före nummer 6 Info Broline, så följer också nummer 4 Miklodius, och ut i tredje spår är det nummer 7 Jonkers S. Därefter följer sen nummer 1 Freddy Tuffing, som snett utanför sig har nummer 10 Sir Philip. Därefter följer sen nummer 9 Bobo Count med nummer 11 At The Wall, och därefter följer sen favoriten nummer 8 Bullfinch. Första 500 gick efter 1:14,5, alltså en mycket bra öppning. Då sticker favoriten. Trots den hårda öppningen så ger sig favoriten iväg ut i tredje spår. Det går bra så fort i det här läget. Vi ser hur mycket det här kostar, för att eftersom tempot har varit bra här, va, det, rusning mitt i ett lopp så här brukar jag faktiskt ge, kan ge mjölksyra till slut. Första varvet där går fortfarande fort, 1:16, och då når nummer 8 Bullfinch fram till ledande nummer 3 Ramboy. Vi börjar sista varvet där, bakom följer nummer 1 Fredde Tuffing med nummer 6 Info Broline på utsidan. Det är det tredje paret invändigt, nummer 2 Ted Gohan, som utanför sig har nummer 4 Miklodius. Invändigt i det fjärde paret sitter At The Wall, nummer 11 med nummer 10 Sir Philly på utsidan. Kommer attack ifrån nummer 5 Sir Carrot, som då drar med sig nummer 9 Bobo Count ifrån kön. Så följer också nummer 7 Jonkers S. Ramboy tar alltså emot favoriten. Det är Sir Carrot som går mycket fort ut i spåren. Mycket fort till och med. Kan favoriten Bullfinch svara på det här nu? En som följer med lätt ut i spåren är också nummer 9 Bobo Count ut i tredje, fjärde spår. Första 500 på sista varvet efter 1:20. Ramboy stretar emot mycket bra. Favoriten Bullfinch på utsidan. I tredje spår sitter nummer 5 Sir Carrot. Galopp blir det för Miklodius, och det är också galopp för Bobo Count. In på upploppet, och så är det At The Wall som har legat på smyg. Kommer nu mycket fort ut i banan. Kan Sir Carrot svara? Kan Bullfinch svara? Nej då, At The Wall är på väg att skaffa sig greppet. Nummer 11, At The Wall, och Jim Frick körde invändigt hela vägen. Och det passade perfekt i det här hårda tempot. Det sista varvet går inte fortare än 17,5. Har du fått några anvisningar av Åke Svanstedt före? Nej, just ingenting. Han sa kör som det känns, sa han. Och han var ju trevande första stegen och var ju tvungen att låta han ta ett väldigt lugnt där. Så det var inte helt avsiktligt att du höll igen honom och sen för att just få position och kunna komma på utsidan? Nej, det gick inte att köra. Då hade han hoppat. Jaha. Men ja, sen körde jag ju då väldigt optimistiskt. Men det är klart, har man en häst som på pappret ska vara så överlägsen, så gör man ju det. Ja, 16 första varvet. Ja, men det borde han ju tåla, tycker man. Mm. Var alltså lite sämre på slutet än vad vi alla trodde. Ja, man vet inte. Trav är trav, och det är väl lite av tjusningen det här, att det finns inga klara. Såg du de som kom på utsidan? Ja. Och du kunde ingen göra? Nej, det var slut på orken alltså. Jim Frick hade taktiken klar med nummer 11 At The Wall. Att köra invändigt så länge som möjligt. Han räknade med ett hårt tempo, och det var vad han fick. Vinner alltså före nummer 5 Sir Carrot och trea nummer 8 Bullfinch. Oddset 14,70. Platserna 22, 19, 13 och segertiden 11 Västerbo Do It. Favorit nummer 6 Summit Fly, som står i 3,5 gång, är lite orolig. Vi har haft en omstart. Där kommer vi iväg, och det är en perfekt start utav favoriten.
som får svar utav nummer 4 Kvicka Randy, som galopperar nummer 4 Kvicka Randy, och favoriten nummer 6 Summit Fly får sin ledning före nummer 1 Macy Bunter, som utanför sig har nummer 3 Sophie Allen. Därefter följer sen nummer 7 Tonka, bakom Tonka följer nummer 2 Rafaela Girl. Därefter är det sen nummer 9 Fia Girl med nummer 8 Kelso närmast. Alltså favoriten nummer 6 Summit Fly i ledning. Örjan Kihlström kör. Och första 500 har vi kört där. Går efter 1:20. Bakom följer sen nummer 1 Macy Bunter. Kommer en attack ifrån kön. Det är nummer 13 Dora Frost. Är på väg ut i spåren. Favoriten lätt fin gång. På utsidan följer sen nummer 7 Tonka. Det är nummer 13 Dora Frost som kommer ångandes ut i spåren. Och första varvet där går efter 20:30. Och då har också nummer 8 Kelso glidit ut i ryggen på nummer 13 Dora Frost när vi börjar sista varvet där, med nummer 6 Summit Fly, utvändigt nummer 7 Tonka, bakom sitter nummer 1 Macy Bunter, utanför den nummer 2 Rafaela Girl. Så följer invändigt nummer 3 Sophie Allen, utanför den Fiffy Girl nummer 9, och i tredje spår är det då Dora Frost, och bakom den nummer 8 Kelso, som måste gå till attack där, för Dora Frost har svårigheter. Det är Kelso som är till attack ut i tredje spår, men det är fortfarande favoriten nummer 6 Summit Fly som ser pigg och fin ut. Det är Tonka nummer 7 på utsidan. Det är Kelso i tredje spår. Första 500 på sista varvet gick efter 19. Bakom följer sen invändigt nummer 1 Macy Bunter, som utanför sig har nummer 2 Rafaela Girl, som har fått ett lopp på sån här lång fin väntan. Smyger ut nu i ryggen på Kelso, så försöker också nummer 15 Lamel Sidney bakifrån in på upploppet. Summit Fly, det är Tonka, det är Kelso, och så kommer attacken från nummer 2 Rafaela Girl. Det är tre hästar sida vid sida, Tonka har greppet, och så kommer Rafaela Girl, så det är Kelso mitt emellan, och så kommer invändigt luckan nummer 3 Sofia Allen, som kommer mycket fort. Det skulle i så fall vara en otrolig rensare. Det kommer bli mycket mycket hårt på mållinjen, och det blir så hårt så jag kan definitivt inte avgöra vem som vann härifrån. Nummer 7 Tonka har greppet 40 meter före mål. Invändigt kommer nummer 3 Sophie Allen, och utifrån nummer 2 Rafaela Girl, och de här hästarna sida vid sida över mållinjen. Men nummer 2 Rafaela Girl och Börje Flodström får nosen först över mållinjen. Nummer 2 Rafaela Girl och Börje Flodström vann sitt V65-försök på Örebro den 30/9, och nu finalen före nummer 7 Tonka och trea nummer 3 Sophie Allen. Oddset 10:75. Platserna 41, 31, 128 och segertiden 1:18,3. Värdet då på V65 efter två avdelningar, enkronaspelet 2208 kronor, och på 70-öresalternativet 1545 kronor. V65 3, klass 3 final över 2140 meter, favoriten nummer 10 Franklin Maggiore, som står i 3,5 gång. Vi har haft två omstarter. Och det har blivit lite oroligt i bland hästarna här i volten. De hetsar upp sig lite grann. Nu är de gåvilliga riktigt. Nu är det väl risk att det blir lite galopper här från start. Där kommer vi iväg. Och det är nummer 2 Freight Collect till ledningen. Utifrån är det då nummer 7 Gimmick Ladej för nummer 4 Cooper Chico. Så följer också nummer 1 Loke. Och ute i tredje spår är det nummer 11 Gordon Mick. Därefter följer sen nummer 8 Kanonbält. Så följer också nummer 9 Big Ladej. Innanför den nummer 3 Bowlers Luthor. Och det är nummer 11 Gordon Mick upp till den ledande nummer 2
Freight Collect. Favoriten ligger just nu sist i fältet och första 500 gick efter 1.17. Det blåser som sagt var rätt mycket på den bortre långsidan och sånt tar. Nummer 1, Loke, är på väg fram till den ledande nummer 2, Freight Collect, och trycker på. Och försöker sätta fart på loppet, men det har ju gått fort ändå den här öppningen. Nummer 2, Freight Collect, och Roger Grundin upp emot första varvet som vi har kört där går efter en 18.5. Har snett på utsidan, nummer 1 Loke, bakom följer sig nummer 4 Cooper Chico som har nummer 11 Gordon Mick på utsidan, och så är det nummer 3 Bowlers Luthor invändigt till det tredje paret, tar på utsidan nummer 7 Gimmick Ladej. Så följer invändigt nummer 9 Big Ladej. Så är det nummer 6 Senate Lon som ger sig iväg, drar de med sig nummer 12 Ivan Bagheera, och bakom nummer 12 Ivan Bagheera följer favoriten nummer 10 Franklin Maggiore med. Så är nummer 1 Loke trött, och det är då nummer 11 Gordon Mikkop som andra häst. Nummer 2 Freight Collect får öppna första 500 på sista varvet. Där gör det på 1.20. Bakom är det nummer 4 Cooper Chico, och så är det Bowlers Luthor nummer 3 som fjärde häst, och så är det bra tempo där framme. Det är nummer 11 Gordon Mick i närkamp på nummer 2 Freight Collect. Bakom sitter nummer 4 Cooper Chico. Ska han kunna få någon lucka? Ivan Bagheera nummer 12 har tagit upp jakten in på upploppet. Är det Ivan Bagheera som kommer mycket mycket fort? 140 meter före målet är det fortfarande nummer 2 Freight Collect som har greppet. Det är Cooper Chico bakom och det är Gordon Mick på utsidan. Men nummer 2 Freight Collect och Roger Grundin vinner V65-3 efter ledningsstartemål. Sista varvet gick efter 1.17. Nummer 2 Freight Collect och Roger Grundin. Det var ledning från start till mål, och en säker seger blev det före nummer 11 Gordon Mick och trea nummer 4 Cooper Chico. Oddset 7.58. Platserna 22, 21, 24 och segertiden 1.17,9. Och värdet nu efter tre stycken favoritförluster är på enkronaspelet 11 818 och på 70-öresalternativet 8 272 kronors värde. V65-4 är gulddivisionens final. Bilstart 2140 meter och det är 200 000 kronor till segraren. Favorit är nummer 5, Kallit, som står i 2 gånger pengarna. Ska han nå till ledningen ifrån sitt spår 5? Och bilen släpper fältet där. Han är i alla fall mycket, mycket snabb ut. Men han kan inte rå på Mr. Lacken, ser jag. Mr. Lacken tar emot och Piper Cab försöker invändigt svara upp Mr. Lacken. Piper Cab fortfarande ledning galopp för nummer 10 New Action. Det här vart en öppning som inte stämde riktigt vad någon hade räknat med. Piper Cab alltså till ledningen, får på utsidan nummer 3 Mr. Lacken. Där bakom följer sen nummer 5 Kallit. Och så kryper Mr. Lacken ner och då ger sig Lord Quick iväg ut i tredje spår. Det kan betyda att favoriten Kallit kan få ett andra paret utvändigt. Första 500 upp emot med Piper Cab i ledningen. Där öppnar första 500 underkant 1.14. I det tredje paret ensam är det nummer 3 Nitro Defense. Ja, det var en öppning som hette dugade utav nummer 1 Piper Cab, som man inte har trott kan öppna så där snabbt i alla fall. Så följer också nummer 9 Suitcase. Innanför Suitcase nummer 8 Oracle Suit. Så följer också nummer 10 New Action, bakom den nummer 7 Ogorek. Nummer 1 Piper Cab alltså i ledningen, har bakom sig nummer 2 Mr. Lacken. Snett på utsidan är det då Lord Quick, och i tredje spår ger sig då nummer 7 Ogorek iväg. Och vi kör första varvet där som går efter, ja det gick inte fortare än efter 16.5 då. Det här kan göra att Kallit kan faktiskt bli fast, för att Torben Jansson sticker ut direkt i det andra paret, eller tredje paret, försökte han göra glida ut i ryggen på Ogorek, men det blev inget utav med det. Det är alltså Piper Cab. Piper Cab har Lord Quick nummer 6 på utsidan,
så sitter då Kallit fast i det andra paret utvändigt, för där har Ole Goop placerat nummer 7 Ogorek, Mr. Lacken i ryggen, och nu blir det väl svårigheter här att slå den i ledningen om man inte sätter någon fart på loppet. Piper Cab nummer 1 med Stig och Johansson i ledningen har snett på utsidan Lord Quick och Mats Rånlund. Första 500 på sista varvet går där, så ger sig också då Nitro Defense iväg ut i kön. Första 500 efter 1.16. Det är alltså Lord Quick fortfarande på utsidan, och det är Piper Cab, och Kallit kan få sin lucka där för att Ogorek kan inte gå med. Men vad hjälper det? Han har inte så mycket att ge. Stig och Johansson tittar ut och ser att han har det här under en klar kontroll. Det är Lord Quick på utsidan, men det är Piper Cab. Stig och Johansson kan vända ut och titta. Det enda som har kvar är Mr. Lacken, men han får sin lucka alldeles för sent. Nummer 1, Piper Cab, och Stig och Johansson vinner V65-4 efter ledning från start till mål och en taktisk seger genom att inte köra undan först de sista 5-600 meterna. Att döma av V65-sträcken så var det frågan Kallit eller möjligen Mr. Lacken, men V65-ligans ledare Stig och Johansson besvarade. Före nummer 2 Mr. Lacken och trea nummer 5 Kallit. Oddset 5.68, platserna 15, 12, 12 och segertiden 1.15,4. Värdet då på V65 efter fyra avdelningar 39 982 på enkronaspelet och 27 987 på 70-öresalternativet. V65-5 som också dagens dubbels första avdelning, 2140 meter bilstart, sto SM. Det är alltså för 3-80-åriga ston som har tjänat lägst 200 000 kronor, haft 10 kvalificeringar, och här är finalen favorit i nummer 7 Traffic Jam som jagar ledning, men det gör också nummer 2 Pershing Marie, det gör också nummer 5 Caroline Scoop. Så följer även nummer 6 Lucky Lips, och ut i tredje spår hamnar favorit i nummer 7 Traffic Jam. Så följer också nummer 3 Lucin. Bakom Lucin följer nummer 4 Pucorion. Det är alltså favoriten nummer 7 Traffic Jam som har hamnat illa till och får gå framåt och framåt. Det är på väg att få ledningen, får den där efter 500 meter som går på snabba 13.5. Bakom följer sen nummer 2 Pershing Marie. Tredje paret sitter invändigt. Nummer 1, Evemira, som snett utanför sig, och nummer 5, Caroline Skog. Lucin, nummer 3, låg på väldigt hårt och blev tvungen att ge sig väg ut i tredje spår. Femte paret utvändigt sitter sen nummer 9, Anki Tim, bakom den nummer 11, Nettros. Galopp för Caroline Skog, galopperar också Lucin. Von M följer däremellan, första varvet gick alltså efter 17.5. Det är fortfarande favorit nummer 7 Traffic Jam. Har på utsidan Evemira. Kommer attack ifrån Anki Tim, och i ryggen på den smyger nummer 11 Nettros med. Det går fort på den bortre långsidan, men det är fortfarande nummer 7 Traffic Jam, och frågan är om inte Evemira lite trött, men det är nummer 9 Anki Tim utvändigt. Första 500 på sista varvet där går efter 17.5. Så följer också nummer 11 Nettros med som tredje häst, och Nettros, vad står en sån? Ja, 70-80 gånger ser det ut att vara som är med här och strider. Men det är fortfarande i ledningen favoriten, men det är tryck ifrån nummer 9 Anki Tim. Och det är också då nummer 11 Nettros ut i tredje spår som går till attack i tredje spår, men har kanske lite svårigheter just där, det är Anki Tim. Och det är på insidan är det Traffic Jam, de är sida vid sida. Men det är nummer 9 Anki Tim som får greppet, Pucorion kommer, men det kommer att bli nummer 9 Anki Tim och Anders Lindqvist som vinner Sto-SM 1989. Nummer 9 Anki Tim och Anders Lindqvist vinner Sto-SM.
Anki Tim tränas ut av Gunnar Axelryd. Det var han som hade stora framgångar med Express Gaxe. Tvåa bi nummer 4, Puco Rion. Trea nummer 11, Nettros. Oddset 3.08. Platserna 18, 36, 77 och segertiden 1.16,7. Efter fem avdelningar ska man ha följande siffror för att ha fem rätt. 11, 2, 2, 1. Krim struken. Favorit är nummer 10, The Flying Hawk, som är en som står i 2,90. En häst som har stor kapacitet men har ett helt eget humör. Får vi se hur det går det här, komma iväg ifrån start. Vi kommer iväg. Galopp blir det för nummer 8, Black and White. Så blir det galopp också för nummer 5, Prins Nette. Det är nummer 1, Tina Toy, som håller ledningen. Blir det galopp för nummer 6, Quick Day. The Flying Hawk kommer mycket, mycket fort fram emellan hästar. Har lite tur där när de galopperar runt omkring och är på väg fram som tredje häst. Och det är väl stor chans att han når fram till ledningen där. Eller tänker Gunnar Melander svara upp? The Flying Hawk, nummer 10, övertar ledningen där. Och följd av nummer 1, Tina Toy, så följer också nummer 2, Robis Ligist. Första 500 har vi kört där, som går då på snabba 14,5. Så följer Sweet Minouche som fjärde häst, utvändigt utan rygg. Har bakom sig nummer 12, Vinskott. Snett innanför den nummer 8, Black and White. Så följer också nummer 7, Apollon Sun. Nummer 10, The Flying Hawk, alltså i ledningen, har bakom sig nummer 1, Tina Toy. Så sticker faktiskt nummer 7, Apollon Speed, till attack mycket, mycket fort. Då glider Tina Toy ut ifrån vinnarhålet och första varvet gick på 17. Apollon Sun, nummer 7, fram till den ledande favoriten, nummer 10, The Flying Hawk, när sista varvet börjar där. Bakom följer sen nummer 2, Robis Ligis, med nummer 1, Tina Toy på utsidan. I det tredje paret sitter invändigt nummer 9, Allen Key, med Sweet Minouche, nummer 4 på utsidan. Ensam sen i det fjärde paret, nummer 12, Vinskott, bakom den nummer 8, Black and White. Favoriten, alltså nummer 10, The Flying Hawk, ledningen. Har på utsidan nummer 7, Apollon Sun, som drar på bra. Nummer 2, Robis Ligist, bakom. Så kommer det en attack. Första attacken ifrån nummer 12, Vindskott. Ja, han gick tillbaka igen när de klev ut bakifrån, för nu går det fort just nu. Där första 500 på sista varvet går på 16. Det är bra tempo. Favoriten, The Flying Hawk, i ledningen. Har bakom sig nummer 2, Robis Ligist. På utsidan är det nummer 7, Apollon Sun. In på upploppet, alltså favoriten i ledning, så kommer attacker ifrån Tina Toy. Det kommer också från nummer 9, Allen Key. Apollon Sun på utsidan trycker på. The Flying Hawk har lite svårigheter här. Urberg är tvungen att mana på. Det är Allen Key, nummer 9, som kommer ut i banan. Kommer fort, gör också nummer 8, Black and White, men de lär inte hinna fram. Nummer 10, The Flying Hawk, avslutar veckans V65 på ett sista varv som går snabba 1,15. En enda favoritseger inom V65, och det kom genom nummer 10, The Flying Hawk, och Thomas Urberg, som vinner före nummer 7, Apollon Sund, och trea nummer 2, Robis Ligist. Oddset 2,86. Platserna 23, 28, 18 och segertiden 1,16,0. Dagens dubbel, kombinationen 9-10, ger oddset 10,57. Omsättningen 4,862,713 kronor. Slutprotokollet i dagens V65 skriver vi så här. Rätt rad, nummer 11, At the Wall. Nummer 2, Rafaela Girl. Nummer 2 igen. Nummer 6,